Vissa har sagt att jag äcklar dem, att jag borde stanna hemma för att mitt ben äcklar dem. Jag undviker att gå till stranden för att jag inte känner mig bekväm med att visa upp hur mitt ben ser ut, och jag trivs inte att gå i korta byxor eller kjol eller bikini och visa upp mig. Folk som har skrattat lite eller kollat och bara, hur ser hon ut, vad har hänt, hennes ben är ju jättestort, varför ser hon ut så? Vi borde ha kommit så långt att alla är accepterade som de är och alla är fina på sitt sätt och man behöver inte kommentera andras kroppar hela tiden, utan alla ser ut olika.